Idag fick vi se framtidens stjärnor tävla här i barnens Vasalopp. Och några av dem fick ställa frågor till sina idoler. Hej, jag heter Hanna och jag undrar vad som är din värsta ramlingen du har gjort. Ja, min värsta vurpa, den är lätt att plocka fram. Det var på OS i Vancouver 2010. Så i teamsprinten där så åkte jag med Marcus Hellner och på min första sträcka så ramlade jag bort våra möjligheter till medalj. Så det var den absolut värsta. Hej, jag heter Barin. Hur blir du så bra? Hej Barin. Min väg till att bli så här bra som jag är idag, det handlar om mycket träning. Samt att jag har hållit på med jättemånga idrotter när jag var barn och ungdom. Jag har provat jättemånga olika saker och jag har hållit på med det mesta och alltid rört på mig. Det tror jag är anledningen till att jag står här där jag är idag. Hej, jag heter Anita. Hur jag ska bli bra som du? Hej Anita. Svårt att svara på exakt hur man ska göra. Men till att börja med så tycker jag man ska träna och på en nivå som man tycker att det är roligt. Och sen ska man prova på massa olika idrotter och ja, välja ut. Då om det är längdskidor man tycker är roligt så kan man ju börja träna lite mer på det. Och sen successivt när man blir äldre så får man väl öka träningen. Och tycker man fortfarande att det är roligt då brukar det gå bra. Hej, jag heter Karl. Jag vill veta när du börjar åka skidor. Hej Karl. Jag började åka skidor ganska tidigt. Jag var med familjen i fjällen redan när jag var 2-3 års ålder. Då började jag åka, men då var det mest alpint jag åkte. Sen började jag inte tävla förrän jag var 9-10 faktiskt. Då kan man säga att jag började tävla och satsa på skidor fullt ut. Det gjorde jag inte förrän jag började gå på gymnasiet. Så att, jag var inte den som var ute i första stund. Hej, jag heter Sara. Jag vill veta hur gammal du var när du började åka skidor. Hej Sara. Första gången jag åkte skidor var jag väldigt liten. Jag var väl ungefär 2 år då jag åkte i trädgården. Men sen innan jag började träna på riktigt och blev med i en skidklubb och så vidare så var jag nog 10-12 år. Och sen i början tränade jag väldigt lite och sen ökade det allt eftersom. Hej, jag heter Maria och jag undrar hur många timmar du tränar i veckan. Hej Maria, jag tränar ganska mycket. Under sommaren kan det vara uppemot 30 timmar i veckan. Men som nu under vintern och kanske ungefär 10 timmar när man tävlar så pass mycket som vi gör. När vi har 1-2, ibland 3-4 tävlingar under en vecka. Så någonstans mellan 10-30 timmar kan det bli på en vecka. Men när jag var yngre så kanske jag tränade 4 pass i veckan när jag var barn och ungdom. Så att jag har byggt på det sakta men säkert genom åren. Hej, jag heter Alicia. Jag undrar hur mycket du tränar på skidor. Hej Alicia. Jag tränar väldigt varierande från vecka till vecka. Men under sommaren så är det lite mer och då ligger det mellan 15 och 25 timmar. Och på vintern nu så är det ganska lugnt och då tränar jag runt 10-15 timmar ungefär.